Hallå och välkomna då. Idag drar vi en vlogg igen, va? Det är fint väder i Sverige. Vi har väldigt... Alltså grejen är, klockan är fan 8 på morgonen och det är fortfarande dimma. Och det är 11 minus, 13 minus nu. Det är lite lagom sådär. Tog en kvart att få igång bilen. Så blir det när bakluckan inte går upp. Fick fan typ slå loss is från bakluckan, fan. Jag är på väg till Målilla, ska möta upp Steven och Pierre. Steven ska mappa bilen hos Torbjörn Engdahl på Engdahl Motorsport heter det. Vet inte varför jag glömde bort det, jag är trött. Fastnar vi i Forsa, ni vet. Inte bra att göra det på natten. Utöver det så är det inte speciellt hårt ute. Så det är ju bra. Men... Över mappningen så händer det nog inget annat idag, utan det kommer bli mappningen och jag kanske filmar en runda med telefonen och sen blir det säkert något, jag slänger väl in lite från videokameran för jag kommer inte filma så mycket med mobilen när vi är där uppe, men det blir lite så här småklipp bara, för det är som sagt bara en, mina vloggar är inte så långa längre, jag tror inte de kommer bli som liksom förr när det var så här en timmes vlogg liksom. Jag är inte riktigt sugen på att köra timmes vloggar längre. Så det blir så här, korta, informativa, liksom, kort och gott vad man gör på en dag. Känner jag så länge. Kolla här hörni, vilken jävla ragga bil alltså de kör. Fan. Där har ni, nu åker vi till Trollhättan hörni. En dubbeldäckare blir det då. Double-däcker. Det vart en sidetrip till Biltema. Ja. Ska kolla på barncyklar. Ja. Jag ska ha en depå. En depåcykel. Depåcykel. Jag ska komma på den här hos Engdahl sen. Jag behöver stödhjul. Spjär behöver stödhjul. Det nya, 2017. Men kommer jag lägga den här bjäva? Han bor så själv till jävla. Vad i helvete? Autopåfyllning. Ja. Är det säkert sån jävla... Ja, det kunde ju med fan på den sån jävla böggrej. Titta här. Va? Det är inte undra på att man blir galen. Kom igen. Åh. Fötta blir det. Steven V's oljedunk. Men vad i helvete med. 1-0 oljedunk. Snart 2-0. Det är inte bättre. Vad hela jävla dunk jävla. Häll i rätt hål nu. Nej, inte noga. Man blandar alla vätskor ändå. Jag ska ha ett expansionstank. Jag vill gå in i hagen. Det här blir inte lättare nu. Men kan man konstruera en sån där jävla fail? Så bara ploppar det upp snart och flyger olja överallt. Är det inte fullt från rinna över den liksom? Det är träsporten vet ni. Den överlivar. Han klarar lite olja. Vi kan inte köra mer än 70 heller. Det är spännande. Hopp. Vart det för mycket nu alltså? Vi börjar där eller? Ja. Så. Och en timme till. Innan vi är framme i Trollhättan. 5 Biltema besök. Nej då. Det där blir det. Vi lite... kan ju kolla under också. Är det någon olja eller? Nej. Det läcker inte. Kan ni se att vi kommer upp i 50 med lite tur? Tvåan. Tvåan. Fullt. Fullt. Strömt. Prova trän eller? Ja, släng inte den ska vi se nu. Nu dör han. Jag får lägga i tvåan nu. Jag är på tvåan, Tryck. Tre och ett halvt bara, full gas! Jävlar!
Jag har aldrig varit med om att Göteborgsbacken har tagit så här lång tid. Eller Jönköpingsbacken kanske den heter. Eller pig. Pigga. 4000 varv. Hur jävlar vet du. Nu tror jag kan lägga. Ja, kan växla ner snart. Att det planar ut lite här. Kanske går. Det kan vara räddningen. Ja. Han håller stabila 50. Ja, det går inte ner på längre. Nej, det går inte upp för nej. Nu du, knuffar det på lite du. Ja. Får en liten glimt av benaten i den här videon, men inte mycket. Det kommer i stora videon. Kolla hörni, nu är vi fan tillbaka på vinterlandet. Äntligen lite snö igen. Hör ni turborna? Fy fan vad det går. Där är månen.